Vad är en soft girl? Hade Judas behövt en private banker? Och vad hände egentligen med den fete direktören? The kingdom of Mammon. Economics. Pop culture. Finance. Mammons rica, ja, Välkomna till Mammons rike, din finanskanon i den svenska kulturskymningen. Jesus han satt i Getsemane med sina lärjungar. Jag sitter här med mina dito, nämligen Agri Ismael, Åsa Lindeborg och Fredrik Strage. Ni är, hjärtligt välkomna hit. Är, du, är du Jesus? Nej. Eh, det, det, det låter jag någon annan tolka. Han är, han är inte Jesus, han är den smorde. Han är Mammons är Messias, han är lejonet av Judastam. Ja, ah. och vi önskar dig glad påsk. Amen. –Oj! Alltså, jag är... kommer jag blir... aldrig att förråda dig. Jag, jag blir alldeles generad. Jag, jag tackar för detta, mina, mina lärjungar. Eller mina profeter, som jag hellre vill se er som. Och, eh, ni är inte bara här för att hylla mig. Ni är här för att eh, tycka och dela med er av er kunskap. Jag tänker att Vi kastar oss direkt in i eh, nyhetsfloden. Det är nämligen så här att... Eh... Begreppet softie, eller soft girl, har ju debatterats flitigt den senaste tiden och delat Kultursverige, likt Moses har delade Röda havet. Vad, vad, vi kanske ska börja med att förklara det här för tittarna vad är en soft girl Agri? Kan du förklara för oss? Jag tror att jag har en lite annorlunda definition än det som framgår i media. Det är en estetik, framför allt. Mm -hmm. Det är en subkultur eh, som går ut på att klä sig om man tänker på Ariana Grande. Alltså det är liksom stora fluffiga tröjor, lite rosetter i håret eh, som i sig inte behöver ha någon politisk koppling. Men man ska ta det lite lugnt. Mm. Håller du med, om det, Åsa? Vad, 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 vad betyder soft girl eller softie för dig? Ja, man tar en Politiska diskussion nu, –så handlar det ju om att tjejer vill gifta sig rikt och vara hemma. Mm -hmm och ta det lugnt, helt enkelt. Och, eh, sköta om sitt yttre, sköta om hemmet. och En vuxnare variant är väl en tradwife. att man är en traditionell hemmafru. 50-talsidealet mm. det... Det som... Eh... Ja, som har starka politiska konnotationer mm. men den nykonservativa konservativa. Jag märker rörelse. att du får lite förhöjd puls där borta. <laughs> jag... eh, Fredrik, eh, vad, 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 vad lägger du i begreppet soft girl? Håller du med? om att... som, som Agri påpekade, förut, det här är en så kallad estetik då, som jag hörde talas om på Tiktok för fem år sedan ungefär. Mm. Starkt kopplad till kawaii, den japanska söttrenden där allt ska vara ganska rosa, fluffigt och gulligt. Men som de flesta Estetiker som har sina rötter i Japan så är det som är ganska ytligt. Det är verkligen bara ett utseende. Det handlar inte om åsikter. Mm. Men när den typen av estetiker kommer till väst så har vi inte ens att förvandla det till subkulturer. Alltså En subkultur är något som formar hela ens liv. Medan de här stilarna i Japan, som gothic lolita, med en annan sån här estetik för 15 år sen, är väldigt ytligt. Det finns inte någon koppling till och Sen politiseras det när det kommer hit. Det verkar dock ha tagit en omväg via Nigeria. Mm -hmm. Enligt den The guardian artikel som de svenska krönikörerna har läst –och baserar hela sin syn på Softgirl på– så var det nigerianska influencers som tröttnade på att vara bossiga och strävsamma och små arbetsmyror och flitiga som Beyoncé, och ville ta det lite lugnt. Men den kvinnan som skrev den Soft hyllningen i The Guardian hon citerade Angela Davis, alltså den svarta revolutionära amerikanska marxisten. Känd för att ta det lugnt livet. Ja, livet. Hon som sa att det är viktigt för revolutionen att vi också tar hand om oss själva, att vi ibland pustar ut. Att vi inte sliter ut oss. Så eh, Det är uppenbarligen att det har skett någon typ av begreppsförvirring när det här ordet då i Sverige har kommit att betyda Tjej som sitter hemma och käkar chips och liksom inte gör någonting. Men Åsa, vad säger du? Ett kvinnoideal där man ska stanna hemma och ta hand om barnen och baka surdeg och städa. Det här låter som patriarkatets motreaktion på den kvinnliga frigörelsen. Tycker du det? Jag tror inte att det är kvinnor som driver det här. Jag tror inte att Män vill ha kvinnor som är hemma. Män blir otroligt sårbara om de ensamma ska stå för försörjningen. Män blir väldigt, väldigt uttråkade av att ha kvinnor som bara går hemma och inte har liksom någonting att berätta om. Tror jag. Så jag tror inte alls att det är med patriarkatet att göra. Jag kan för... Någonstans förstå att det blir en, en feministisk backlash. för Feminister har tycker jag en ganska sträng syn på hur kvinnor ska vara. Mm. Eh, man ska vara stark, eh, man, ska, man ska ta för sig eh, man, man ska plugga, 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 jobba, jobba. jobba. och Man ska dessutom hitta en man eller en, en kvinna som är perfekt. Alltså, den är ganska sträng. feminismen. Och jag kan förstå att många... Liksom reagerar och tycker att det vore skönare att gå tillbaka till det som en gång var. Att få checka ut. Mm. Du, du antyder att det, här, det skulle vara en motreaktion snarare mot det man kallar the grind, the hustle. Liksom det här, någon slags, eh, för, förklara det, Fredrik. Bara det vardagliga slitet. Ja. Ja, det är som man... Slita för brödfödan. Det, är som, man... det är som man själv är inne i, det här ekorrhjulet. Ja, och... För mig som är vänsterextremist så är alternativet en kortare för alla istället. Men jag, någonstans kan jag förstå önskan att få checka ut. Den önskar inte att få ut ja, Utan att för den skulle behöva bli traditionell. För det vore olyckligt om det här ledde till att alla de här flickiga attributen som präglar softgirl estetiken betydde att man var kristdemokrat. Mm. Äh, alltså, det, men, det, vad, ja. vad, vad har feminismen slagits för nu sen 80-talet? Jo, men att flickig estetik inte behöver betyda att man är undergiven på något vis. Ja, men det handlar bara i filmen om så kommer. Mm. fjol. Mm. Det finns ju en, en, liknande, eh, en liknande rörelse i Kina som heter att, att ligga ner, kallar de det för. Jaha. Att de bara, men vi, vi försöker inte längre, vi ligger ner. Och det kom i samband kanske... Bokstavligt talat? Ja. Okay. Och så det, det började med så här, sociala mediebilder där de ligger ner. och säger nu, nu är det slut. Men det är också, man ska inte försöka för hårt. De har sett liksom, med ekonomin som, som inte växer som den borde. Så har de en känsla av att jag kan inte kan gå längre. Det, det finns ingen poäng att jobba så hårt som alla säger. att vi ska jobba. Och den är ju inte kopplad till någon estetik i sig. Däremot så finns det en äckliga klädergrej där man ska ha på sig så här mjukisbyxor, ja, tofflor ja. på torret, liksom. ja, ja. så Där kommer en estetik och en rörelse ihop som inte är alls samma estetik som soft girl estetiken men som har samma grund i varför försöker vi varför, liksom... så man, ska, jag... man ska se lite flottig och, och, och lite chipsig ut. Och... Och... Ja. Okay. Jag... Som Slacker-trenden för 30 år sen. Är, är det verkligen så att det inte finns nåt politiskt i den här japanska rörelsen för att I Japan så arbetar ju inte kvinnor, det är männen som gör det. Och sen så nu så för att den japanska ekonomin ska liksom komma igång igen så måste kvinnor ut på arbetsmarknaden. Mm. Men de har ändå inte skrivit om könskontrakt– så att männen tar hand om barn. Utan där blir kvinnor så in i helvetet dubbelarbetande då kan du vara sköta något som är lite soft. Det är väl klart. Ja, men vi ska titta på vad ska vi kalla, den här subkulturens stilideal i form av en tweet där det står –«Stop glamorizing the grind and start glamorizing whatever this is. Och så ser vi då att det är Petson som sitter där med findus och fikar i sin trädgård. Det är väl så här, man vill ha det på sin lediga tid. Men, men... han är pensionär. Han är pensionär, ja. Eller... Men, men, men för, no för nåt år sen så, så diskuterade man ju om eh, tradwife-idealet. Är inte det är samma sak, tradwife och soft girl? Nej, alltså, jag, jag skulle säga, om man kollar på den heliga liksom, treenigheten av, av tjejestetik de senaste åren. Vi har VSEO Girl. Eh, och där var det du skulle ha pengar. Du mm. skulle vara oberoende-rik. Du har E-girl. När det kom till väst så var det du ska ha ett Onlyfans. Liksom. Det är så du är dig. Och softgirl har fått bli liksom. du ska ha en rik kille eller man. och så vidare. Wait, man säger alltså V-I-C-O... Jag har sett ja, alltså, Men Det är fel. möjligt att det ska vara Visco. Men, ja. men, app, som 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 appen som är baserad på en, en bildapp, ja. Men Tradwife är väldigt tydlig med idealet. Inte mindre. En hemmafru jobbar ju inte lite särskilt om hon ska vara piffig och ha ett influencerkonto. Mm. Um, Medan Softgirl ska man ju göra så lite som möjligt. Men pengarna ska rulla in. Så jag, jag tror att de är rätt skilda. Det är ett annat ideal som man vill uppnå. Sen tror jag att det är en falsk... Alltså det, det är liksom, du kan ju bli dumpad av din kille. Jag tänker att det också är någon slags underkännande av det moderna, uppkopplade arbetslivet där man hela tiden är tillgänglig och ska prestera och, och, och kommunicera. Vad, vad, vad tror du om den teorin? Kan det vara det också? Jag kanske inte ser några möjligheter att avancera på arbetsplatser. Den här idén om att man börjar i ett företag när man är tonåring och sen arbetar sig upp till att bli vd. Sånt förekommer ju inte längre. Och då kanske man lackar ur på hela... Hela arbetslivet. Um, det är intressant. tycker Jag Jag tror, jag tror att du har rätt. där. Men, men Tradwives i USA de är, det är ju verkligen en politisk kraft. De är ju en förtrupp till, till Trump. Och Där handlar det ju om helt enkelt att man ska föda blonda barn liksom, som är, passar in i... Den sortens estetik. Mm. Det är också en estetik. Ja. Jag tänkte att vi ska prata lite om den fete bankdirektören. Men, men vi tar avstamp i den här diskussionen. För förra veckan så, var det så att det publicerades det några ganska uppmärksammade bilder på Frankrikes gymmande president. Det är ju Emmanuel Macron. Titta, vad, vad stark han är. Ett fysiskt praktexemplar. Vad, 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 Åsa, vad, vad, vad tycker du om den här bilden? Nej, jag kan inte sluta titta på den här bilden. men jag, jag tycker att Det är en sån infantilisering av politiken idag. Mm. Tänk om Chaldegol hade ställt sig så här man hade skickat honom till Korsika mm. inte Jag vill nästan se Chaldegol i liksom gamla eller Medelhavs <laughs> också. Eller Mitterrand. Också. <laughs> eller Mitterrand eller... Alltså det är, Men det det är, är så, så pinsamt. Folk har att... klagat på att Macron är så mesig. Mm -hmm. Därför visa. måste han framställa sig själv som Rocky Balboa. Mm. Agri, vad tycker du om den här bilden? Uh, det är bra armar. Jag ska ja. inte säga nej till de armarna. Uh, nej, men det, är ju, det finns ju en virilitet, ett virilitetssug och ett sätt att visa att man är. Jag är den unga, liksom, coola politiken mm. uh, jämförs sig med de gamla som aldrig skulle kunna ta en sån bild. Det är ju det Putin håller på med också när han sitter på en häst. Le liksom. Pen skulle inte heller kunna ta en sån här bild. Det är ju ett manlighetsprojekt som. Ja, det är bara manliga ja. politiker som kan göra det här. Det är inte första gången som just Macron bjuder på en så kallad thirst trap, som kidsen kallar det. Här har vi till exempel ett annat exemplar. Macron är ju inte ensam om det här. Vi kan se även Jeff Bezos, alltså Amazons grundare, har gjort det. Likaså Mark Zuckerberg. För att inte tala om Vladimir Putin som aldrig missar ett tillfälle att kasta av sig tröjan. Och Sen har vi då alla vår Ulf Kristersson som kan stoltsera med vader i världsklass. Skulle man kunna säga. Varför, varför gör de på, på detta ja, viset? Då? Men alltså, med Putin här... så så måste man förstå att det är den ryska socialstyrelsen som rider in. på häst här. Mm. för att häst Vad han gör med den här kroppen, utöver att han visar att han är en kraftkar, –det är att han talar om för ryssarna att ni måste vara försiktiga med alkoholen. Han är ju nykterist, precis som Trump. Mm. Mm. Så när han tillträdde så var ju medellivslängden för ryska män... Den låg på... 53 år, tror jag. Och den är uppe i 58 nu. därför att Man har dels förbjudit alkoholreklam, men han har också pushat på det här. Då. Att man ska liksom ta hand om sin kropp. och Det är vad han visar här genom att rida ut, ut så här. Men också då naturligtvis att han är en stor och stark ledare. Men... Det är den ryska socialstyrelsen som kommer på häst. Här. Det är också ett resultat allt det här av att många företag helt enkelt kräver att de anställda ska träna. Det är obligatoriskt på många arbetsplatser. Man måste gå och en gång i veckan. Annars får man inte jobbet mm. eller annars kanske man inte får samma lika mycket lön. Det är inte ens idrott längre. Det är bara så det ska vara. Man måste träna. Annars är man... Omoralisk. Annars är man slapp och slö. Det finns amerikanska företag som ger dig en Apple Watch gratis. Men då är det kopplat till försäkringsbolaget som kan kolla att ja, men du har ju inte har liksom tränat i sex månader. Det är klart att du känner så här. Mm. Så Det är nåt slags något sätt för kapitalet att ta sig in i, i kroppen. Och jag tror att Alla de här Techkillarna är lite annorlunda än det Putin håller på med. Men det är att jag förtjänar mina pengar för att titta på min kropp. Jag kommer att leva så länge. Jag, jag dricker bara vatten och lever på luft. Eller vad fan det är de är gör liksom. Precis. Och frågan är ju... Alltså jag, vet, jag har ju så många fördomar om människor som har tränade kroppar. Men jag mm. tänker om man har sån här kroppsdisciplin, då har man också väldigt disciplin på sina tankar. Så du går på dem? Och, ja, jag gör det. och jag blir rädd för såna människor som har så disciplinerade tankar som aldrig liksom tänker utanför boxen. –eller eller vågar, ja. vågar ja. tänka högt eller göra Det är inte en sån jag skulle vilja anställa. I alla fall. Jag har själv försökt införa obligatorisk träning på mitt företag. Text ja. Ja, hur har det gått? Hur går det då? Nej, de anställda är helt ovilliga och pratar om fascism. Så... Mm, vad säger aktieägarna? De är positiva tror jag. De är här. Färre sjukdagar. Men jag, jag satt för nåt år sen och, och, och försökte researcha fram och titta på hur många feta, eller i alla fall överviktiga börs eller styrelseordföranden vi har på, på, i de svenska börsbolagen det kom ju fram till att det finns ju inte en enda överviktig. Nästan. Det finns några få undantag. Men de är så oerhört alltså, fysiskt eh, vältränade. Och... Va, va, vad säger detta om liksom, tiden att, eh, vi kan se... Så här var i alla fall en... en, en, en vad ska vi säga? Det är en karikatyr av det, liksom den fete kapitalisten. Hade det här varit motsvarande idag så hade det varit någon lyckra man som, som gick till sin PT och sprang eh, ett par mil mellan 5 och 6 på morgonen innan han åkte Tesla till kontoret. E, e... Kommer den fete direktören, den fete kapitalisten, kommer han att... Eh återkomma vad vad tror du åsa? Nej aldrig, jag tror precis som jag. Det här är ett kroppsideal där man ska visa att man arbetar hela tiden, att man är kontrollerad, disciplinerad och disciplinerad. mig är omoraliskt. Fötts är omoraliskt, omoralisk. men, men jag tror också att man vill visa att jag smörjer inte kråset för de här pengarna som jag får. Du döpt alltså. också för protestsångerna blir ju daterade. Mm. Piskan som viner kittlar inte längre deras feta nackar. Nej, för de har inga feta Nej, nackar. Ananas... De är superdeffade och smala. Uh, Ananasjärpe, frossa och njut. Men Tror du att vi kommer att få se en fet eh, börsbolags-vd eller politiker för den delen? Kommer, kommer den här trenden att svänga tillbaka? Vi kan hoppas på det, Jonas. Vi kan hoppas. Mm. Vi hoppas. Alltså, jag skulle rösta på den som, som vågade vara överviktig. Det. Det att inte behöva vara perfekt. Mm. Den lockar mig väldigt, väldigt mycket. Keep watching the kingdom of Keep watching the kingdom of Mina vänner, mina profeter, mina lärjungar. Påsken står ju för dörren. Bara en, en, en kort koll uh, här. Gillar ni påsken som högtid, Agri? Du skeptisk. Nej, men jag gillar röda dagar. De är alltid jättekul. Mm. Uh, jag glömmer alltid när påsken är. Jag vet inte. Den är olika varje år. –Och ja, det är det, det som är är hela och så också röda dagar. Alla dagar är röda. <skratt> <skratt> Jag gillar <laughs> påsken för den är så kravlös. Den är kravlös. Ja, men jag tycker påsken är fullständigt utflippad. <laughs> uh -huh. ja, men det, är, det är så många grejer som händer. Det är så <laughs> disparata är Kast mellan <laughs> sorg och, och firande. Ja, vi har liksom tortyr, vi har äh, måla ägg... Ja. Ja, det har... är tortyr, men det behöver man inte göra. Man kan... <laughs> Det, när detta sen så är det ju skärtorsdagen. Och det var ju den dagen som Judas förrådde Jesus genom att gå fram, och ge honom en puss på kinden för att visa de romerska soldaterna vem det var som skulle gripas. Och för det här besväret så belönades Judas Iskariot med 30 silverpenningar. Och när vi sitter ner och inför varje program och diskuterar eventuella ämnen då uttryckte du, Fredrik, en önskan om att, alltså att man skulle räkna ut hur mycket Dels hur mycket 30 silverpenningar var i dagens värde men också om Judas hade investerat de här pengarna. Hur mycket hade de varit då? Om ja, man hade behållit dem Precis. och sen satt in det på... ISK kanske inte fanns det i Palestina för 2000 år sen. Iskariots Nej, men... ISK. säger att hans ättlingar hade startat så här. Iskariot Invest. Ja, eller Som man Iskariot förvaltat. Securities. Kanske mer relevant. Det är snyggare. De ja. hade förvaltat de här pengarna i 2000 år. Mm. Hur mycket har det varit? då? Ja, vi, vi har ju, eh, gjort grundlig research på redaktionen. och. Eh tagit fram en graf på det här, just i Scarios Security. Så kan man säga att ja, efter ungefär slutet på 1700-talet så hade ju värdet med ränta på ränta gått upp något oerhört. Åsa, du är utbildad historiker. Du ser väldigt skeptisk ut när du tittar på den här grafen. Nej, nej, jag tycker det verkar helt, helt fantastiskt. Jag ja. undrar bara vad... Judas skulle ha satsat sina pengar på. för någonting. Men det är väl du som är ekonomen? Jag är ju visserligen historiker, men det här kan inte ja. Nej, men jag. Jag är inte ekonom, men jag har ju pluggat ekonomi. Um, jo, men det är ju... Vissa saker fanns ju på plats. Det fanns ju räntebärande mm. lån som man kunde ha gjort. Det fanns bankinstitut, men de gick i konkurs mm. var tionde minut. Så det, det finns liksom ingenting varaktigt som man kunde ha placerat dem i. och Det är inte en slump att det går ut, upp där vid slutet av 1700-talet. för Det är då vi fick de bankerna som består. Det är då de förmögenheter som fortfarande finns i världen började skapas, de väldigt rika. Så det, det, är ju liksom, det finns ju ett skäl till att det är där det går upp. Men just det där med volatiliteten i bankväsendet gör att det hade varit väldigt, väldigt svårt att placera de silvermynten på ett varaktigt sätt. Mm. Vi kan bara konstatera att om, om Judas efterlevande, hans familj familjen Iskariot i Palestina, hade investerat de här pengarna så, så hade de varit en finansdynasti i Mellanöstern i dag. Familjen Iskariot. Och han hade väl något typ av ekonomiskt intresse? Enligt Johannes Evangeliet så var han kassör åt lärjungarna. Okay. Mm. Alltså ekonomiansvarig. Mm. Han måste ju förråda Jesus. Ja. Det, det finns egentligen inget val. Universum har bestämt att för att Jesus ska kunna bli Jesus så måste han förrådas. Men han... Kom de inte på den när Jesus väl hängde på korset? Så här, hur ska vi... Får det här att gå ihop med Guds vilja? Jo, men vi bestämmer att det här var förutbestämt. Ja, det... Då vinner vi istället för att erkänna de... att wow, det här var ju totalt fiasko. Han är vår boss, nu är han uppspikat på ett kors och död. Ja. Grattis! Att, man det är en på lite på en på och en mer ateistisk ja, tolkning. Vore man religiös så skulle man väl säga att det spelar ingen roll om det är Judas, eller om det är Lukas eller Petrus. Det är någon måste förråda Jesus. Sorry, det blev i men, men, men Har ni någon aning om vad som egentligen hände med de här pengarna? För jag menar, Judas han, han gick ju och hängde sig för att han drabbades av... Han slängde ju offa. säcken med mynt innan han hängde sig. Prästerna köpte en trädgård. Eller? Ja, det, du, jag... ja, just, Han köpte en bit mark som han sen dog över. Och han lämnade tillbaka sprutar. pengarna till, till de här de rabbinerna. De kunde då inte skicka tillbaka det in i kyrkkassan, eller tempelkassan. om man så vill. Utan de köpte en bit land i utkanten av stan som man sen inrättade en kyrkogård för utlänningar på. Shop och Sally! bing, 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 bing Marknaden måste ha besked. Blir det köp eller sälj denna vecka? Jag tänker att Vi börjar med Fredrik Strage. Ska du köpa eller sälja någonting denna vecka? Jag köper min påsktradition att alltid titta på ett South Park-avsnitt som handlar om påsken. Aha. Det finns ett speciellt avsnitt som kom 2007 som, handlar om... som förklarar hur allt det här disparata under påsken hänger ihop. Mm. Varför kaniner? och... varför Jesus var i kopplingen där. och Det visar sig i det här avsnittet, som en parodi på da Vinci -koden. att Jesus egentligen ansåg att ingen människa var så ren i själen att hen kunde bli påve. Ingen människa förtjänade att leva i kyrkan. Däremot var kaniner så rena i själen som kunde göra det. Mm -hmm. Så Sankt Peter, Petrus var en kanin. Okay. Därför har påven fortfarande väldigt hög hat, för att meningen var att Petrus skulle få plats med sina långa gulliga öron. I dem. Okay. Så det, det, det är vansinnigt roligt och det förklarar hur påsken hänger ihop. Mm. Köp det South Park-avsnittet. Park. Vad heter episode um, Super Easter episode, tror jag att det heter. Ja, Det köper vi. Det finns på nätet att titta på helt gratis. Ja, härligt. Eh, Åsa Lindeborg, vad blir det köp eller sälj från, från, från din sida? Jag, jag köper lite sprit. Jag köper här brännvinet som heter Vasa 1628. Vad är det? det är en replika kan man säga, från en flaska sprit som man hittade när man Vasa skeppet. 1961 tror jag man började. den och så Man har försökt återskapa den. Och det är äpple, citrus och väldigt mycket anis. Jag skulle, inte, jag skulle inte ta den till sillen för den kan slå ihjäl eh, sillen. Däremot eh, som en aperitif med väldigt mycket is i glaset. Nu ska testa. Oj. Ja, det var... två köporder här. Ja, det blir en tredje köporder faktiskt. Ja. Min, min fru från USA, och ibland säger hon saker som inte jag förstår. Så hon, hon frågade mig här om, om jag ätit en lammkaka. Mm -hmm. Och då gick min fantasi till någon slags fransk lampa, alltså med lammkött. Men hon var nej. nej så alltså det, det är en tårta som är formad som ett lamm som man äter mm -hmm. i eh, USA. Och det här ursprunget är från Polen, där det är typ en sockerkaka i en form och är så är det väldigt stramt, ett lamm. Men eftersom USA är USA så har de ju liksom piffat till det med lite kokos och grädde så att det faktiskt ser ut som... ett alltså Det är vitt och så har de små ögon. Men det är ja lammkött. Det är Vilket... ingen lammfilé. Som ligger där i? Nej, utan det är någon form av sockerkaksbotten och lite annat. Det ser helt själfull ut. Kan jag man älskar det. Och så bara skära det. Och så... ja. och jag tycker väldigt mycket om att USA liksom börjar gå loss på olika matidéer. Ja, ja, det finns ju liksom ingenting som, som de tror är dåligt. Så lammtårta ja, –Ja, Härligt. Eh, lite sött, lite sprit och ganska mycket animerat. Det är, det är de tre köpordrarna. Eh, nu säger vi glad påsk och eh, tack för den här gången. Vi är tillbaka nästa vecka. Fånga! Ja. Nu kan ni gå loss på, på påskgodiset. This is the end and we will be back The king, the arm of Mammon